Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams. Femte kassetten. Det dröjde en lång, lång stund innan någon sa någonting. I ena ögonvrån kunde Fox se ett hav av ansikten i spänd förväntan på torget där utanför. Tror du att vi blir lynchade nu? Viskade han. Det var en svår uppgift, sa djupa tanken avspänt. 42, skrek Lundqvist. Är det allt du har att komma med efter att ha hållit på i 7,5 miljoner år? Jag har kontrollerat det mycket noga, sa datorn. Och det är utan tvekan det rätta svaret. För att vara uppriktig tror jag att problemet är att ni aldrig förstått vad frågan är. Men det var den stora frågan, den yttersta frågan om livet, universum och allting, bölade Lundqvist. Jo visst, sa djupa tanken med en ängels tålamod. Men vad är det egentligen? De båda männen överväldigades av en trögflytande, öronbedövande tystnad. De såg på datorn och därefter på varandra. Ja, du vet, det är bara allting, allting, föreslog Fuck med svag röst. Exakt, sa djupa tanken. Så snart ni verkligen kan förstå er på själva frågan kommer ni att inse vad svaret betyder. Jaha, vad bra, mumlade Fuck. Han slängde sin anteckningsbok i golvet och torkade en liten tår. Hör på. Okej, sa Lundqvist. Du kanske kan säga vilken frågan är. Den yttersta frågan. Ja. Om livet och universum och allting. Ja. Djupa tanken grubblade en stund. Knepigt, sa han. Men kan du göra det? Skrek Lundqvist. Djupa tanken begrundade detta under ännu en lång stund. Och till slut... Nej, sa han bestämt. De båda männen bröt samman i förtvivlan i sina stolar. Men jag ska säga en som kan, sa djupa tanken. Båda såg hastigt upp igen. Vem? Säg det till oss! Plötsligt kände Arthur hur det vände sig i hans uppenbarligen icke-existerande mage när han upptäckte att han rörde sig långsamt men obevekligt fram mot kontrollbordet. Men det var bara en dramatisk inzoomning gjord av samma vem det nu var som hade gjort inspelningen, tänkte han. Den jag talar om är ingen annan än den som ska komma efter mig, mässade djupa tanken. Och nu återtog hans röst sitt vanliga deklamatoriska tonfall. En dator för vilken jag inte ens är värdig att kalkylera de operationella parametrarna, men som jag likväl ska konstruera åt er. En dator som kan räkna ut frågan till det yttersta svaret. En dator så oändligt utstuderad, komplicerad, att själva det organiska livet ska vara en del av dess operationella matris. Och ni ska själva anta nya former och gå in i datorn för att styra dess 10 miljoner år långa program. Ja,
Jag skall konstruera denna dator åt er och jag skall även ge den dess namn, och dess namn skall vara Jorden. Fock bara glodde på djupa tanken. Vilket hopplöst namn, sa han. Och nu kom det stora repor tvärs över hela hans kropp. Även Lundkoll fick plötsligt djupa skåror som kom från ingenstans. Kontrollbordet fick stora fläckar och sprickor. Väggarna började fladdra och rulla ihop sig. Och rummet föll ihop uppåt, in i sitt eget tak. Slarty Bartfast stod framför Arthur och höll de bägge kablarna. Slut på bandet, förklarade han. Seyfod, Seyfod, vakna. Du, kom an, vakna nu. Nej, men varför får man aldrig hålla på med sånt man är bra på? Mumlade Seyfod och vände sig bort från rösten in i sömnens värld. Vill du att jag ska sparka på det? Sa Ford. Skulle du må bättre då? Sa Seyfod grötigt. Nej. Inte jag heller. Så vad är du ute efter? Bråka inte med mig. Seyfod rullade ihop sig igen. Han fick en dubbel dos av gasen, sa Trillian och betraktade honom. Han har dubbla luftrör. Och så prata inte, sa Seyfod. Svårt nog att sova ändå. Det är något fel på marken. Det är kall och hård. Det är guld, sa Ford. Med ett språng värdigt en ballettdansör kom Seyfod på fötter och ställde sig att spana längs horisonten. För just så långt bort sträckte sig den gyllene ytan fullkomligt slät och massiv. Den glimmade som... Det är omöjligt att säga vad den glimmade som, eftersom ingenting i hela universum glimmar som en planet av massivt guld. Vem har lagt dit allt det där? Ylade Seyfod med ögon stora som tefat. Hetsa inte upp dig, sa Ford. Det är bara en katalog. En vem? Vadå? En katalog, sa Trillian. En illusion. Men hur kan du säga något sånt? Skrek Seyfod. Han föll ner på händer och knän och stirrade på marken. Han knackade och skrapade på den. Den var mycket kompakt och en liten aning mjuk. Han kunde repa den med nageln. Den var mycket gul och mycket blank. Och när han andades på den dunstade imman från hans andedräkt av från den på just det märkliga och speciella sätt som imma alltid brukar dunsta från massivt guld. Trillian, jag kvicknade till för ett tag sen, sa Ford. Vi vrålade och skrek tills det kom någon, och sen vrålade vi och skrek tills de tröttna och placerade oss i deras planetkatalog för att vi skulle ha någonting att titta på tills dess att de har tid med oss. Det är bara sens och tejp alltihop. Seyfod stirrade på honom, djupt kränkt och besviken. Jävla skit, sa han. Ni väcker mig från mina egna vackra drömmar för att visa mig någon annans. Han satte sig ner att tjura. Hela den där raderna dalar där borta, vad är det för någonting? Guldstämplar, sa Ford. Vi har kollat. Vi vill inte väcka dig förut, sa Trillian. På den förra planeten fick man stå upp till knäna i fisk. Fisk? Ja, folk har så konstiga intressen, du vet. Och före den så var det en som var platina, sa Ford. Den var rätt tråkig, men jag menar, den här tyckte vi att du skulle se. Ett hav av gyllene ljus blänkte emot dem i ett enda stort blänk. Vart de än såg. Ja, det var ju snyggt, sa Seyfod surt.
Ett jättelikt grönt katalognummer uppenbarade sig på himlen. Det blinkade till och så kom det ett nytt nummer. Och när de såg sig omkring så hade det kommit en ny planet också. Urk, sa de alla med en mun. Havet var purpurrött. Stranden där de stod var sammansatt av små gula och gröna stenar, troligen vansinnigt dyrbara ädelstenar. Bergen vid horisonten var mjukt vågiga med röda toppar. Strax intill stod en trädgårdsmöbel i massivt silver och ett malvafärgat veckat parasol med silvertofsar. Istället för katalognumret visade sig nu en jättelik skylt på himlen. Och där stod: vad ni än vill ha, Magrathea kan ge er det. Vi har inga skamkänslor. Därpå kom 500 nakna kvinnor seglande ner från himlen i fallskärmar. Scenen försvann omedelbart och ersattes av en blomsträng om våren full med kor. Aj! Sa Seyfod. Mitt huvud! Vill du prata om det? Sa Ford. Ja, jag tror det, sa Seyfod. Och alla tre satte sig ner och gav fan i vilka scener som kom och gick omkring dem. Jag tror så här, sa Seyfod. Vad som än hände med min hjärna så var det jag som gjorde det. Och jag gjorde det på ett sånt sätt att det inte kunde upptäckas på Galaktiska rådets testskärmar. Jag skulle inte ens kunna upptäcka det själv. Skumt, va? De båda andra nickade instämmande. Så nu tänker jag efter. Vad finns det som är så hemligt att jag inte kan låta någon få veta att jag vet det? Inte Galaktiska rådet, inte ens jag själv. Och svaret är att det vet jag inte. Uppenbarligen. Men jag börjar lägga lite pussel, så nu kan jag gissa. När bestämde jag mig för att ställa upp i presidentvalet? Alldeles efter president Joden Vranks död. Kommer du ihåg Joden Vranks, Ford? Ja, visst, sa Ford. Det var den där snubben vi träffade när vi var små. Den arkturiske kaptenen. Jag menar, han var ju häftig. Vi fick kastanjer av honom när du hade brutit in i hans jättefrakt skepp. Han tyckte att du var märkvärdigaste unge han någonsin hade träffat. Vad är det ni pratar om? Sa Trillian. Det tillhör historien, sa Ford. Vi växte upp tillsammans på Betelgeuse, som de arkturiska jättefraktskeppen skötte om transporten av styckegods mellan galaxcentrum och de yttre regionerna. Och marknadsundersökarna från Betelgeuse, de brukade hitta marknaderna och arkturierna skötte transporterna. Och det var mycket problem med rymdpirater innan de slogs ut i Dordelli-krigen. Och jättefraktskeppen måste utrustas med de mest fantastiska försvarsanläggningar som den galaktiska vetenskapen kunde konstruera. Det var ju verkligt maffiga skepp och tunga. Om de kretsade kring en planet så kunde de faktiskt förmörka solen. Och en dag i ungdomen så bestämde sig för det här för att han skulle råna ett från en tremotorig jetskoter byggd för arbeten inom stratosfären. Det är en verkligt barnslig grej. Jag menar, det var ju helt vrickat. Men jag hängde med på den här resan, för jag hade satt en del säkra pengar på att han inte skulle kunna göra det. Och jag ville ju inte att han skulle komma tillbaka med falska bevis. Så vad hände? Ja, alltså vad som hände var det att vi hoppade på hans skoter, va, som han givetvis hade byggt om till någonting helt annat. Och så tog vi oss igenom 3 parsec på några veckor och bröt oss in i ett jättefraktskepp. Ja, fråga mig inte hur. Och knallade upp på bryggan och viftade med leksakspistoler och krävde att få kastanjer. Alltså, det var det värsta jag varit med om. Det kostade mig 1 års fickpengar. Vad fick jag? Kastanjer. Kapten på skeppet var den här verkligt otroliga snubben Joden Vranks, sa Seyfod. Han gav oss mat och sprit och, alltså sprit, sån här dricka som kommer från de verkligt vilda delarna av galaxen.
Och sen massa kastanjer förstås. Så, men vi hade det verkligen bra där. Sen skickade han hem oss, telekinetiskt, till den slutnaste avdelningen de hade i stadsfängelset på Betelgeuse. Han visste ju alltid vad han gjorde. Och sen blev han galaxens president. Seyfod gjorde en paus. Scenen omkring dem var för närvarande höljd i mörker. De sveptes in i mörka dimmor och dystra skepnader, stora som elefanter, lurade inne bland skuggorna. Ljud som uppstod när diverse vålnader mördade andra vålnader fick luften att rämna med jämna mellanrum. Tydligen fanns det folk som ville ha det så här, annars så skulle det aldrig kunnat bli en lönsam affär. Ford, sa Seyfod tyst. Ja. Joden sökte upp mig strax innan han dog. Va? Han har aldrig berättat för mig. Nej. Ja, vad sa han då? Varför sökte han upp det? Han berättade om hjärtat av guld. Det var han som föreslog att jag skulle stjäla den. Hans idé? Jep. Och enda sättet att göra det på, det var ju att vara där vid avteckningen. Ford stirrade på honom ett ögonblick. Och så började han vråla av skratt. Varför försöker du säga att du lanserade dig själv som president bara för att kunna stjäla det där skeppet? Just det, sa Seyfod med exakt den sortens leende som vanligtvis brukar få folk inspärrade i små rum med mjuka väggar. Men varför? Vad var det som var så viktigt med att ha det? Jag vet inte. Jag tror att om jag hade vetat det, alltså vad det var som var så viktigt med det, eller vad jag skulle ha det till, så hade det visat sig på testskärmarna och då hade jag aldrig klarat mig igenom. Jag tror att jorden berättade en massa saker för mig som fortfarande ligger dolda. Så du tror att du rotade omkring i din egen hjärna därför att jorden hade pratat med dig? Men han var ju bra på att prata. Jo visst. Men du är ju bra på ordnare för dig också, eller hur, gamla gosse? Seyfod ryckte på axlarna. Jag menar, har du inte den blekaste aning om det verkliga skälet till alltihopa? Seyfod funderade skarpt på saken. Tvivel syntes i hans ansikte. Nej, sa han till sist. Jag tycks inte vilja avslöja några av mina hemligheter för mig själv. Men jag har förståelse för det. Jag menar, jag skulle ju inte lita på mig själv för 5 öre. Ett ögonblick senare försvann den sista planeten under deras fötter och den verkliga världen visade sig igen. De satt i ett vräkigt väntrum fullt av bord med glasskivor och designpristroféer. En lång magratian stod framför dem. Mässen tar emot nu, sa han. Så var det med den saken, sa Slarty Bitefast. Han gjorde några lika kraftlösa som oorganiserade försök att röja upp i den bråte som hopat sig i ateljén. Han plockade upp ett papper från toppen av en hög men kunde inte komma på något ställe att lägga det och la därför tillbaks det ovanpå den första högen som omedelbart välte. Djupa tanken konstruerade jorden. Vi byggde den och du bodde där. Och vogonerna kom och förstörde den 5 minuter innan programmet var slutfört, sa Arthur, inte utan bitterhet. Ja, sa den gamle mannen. Han tystnade och såg sig förtvivlat omkring i rummet. 10 miljoner års förberedelser och arbete spolierat på 3 sekunder. 10 miljoner år, jordman. Kan du föreställa dig någonting sånt?
en galaktisk civilisation skulle hinna utvecklas från maskarna 5 gånger om på den tiden. Bara borta. Han tystnade igen. Där ser man igen hur byråkratin fungerar, tillade han. Du, sa Arthur tankfullt, nu börjar jag fatta ett och annat. I hela mitt liv har jag haft en konstig, oförklarlig känsla av att det pågår någonting i världen. Någonting stort, till och med hotfullt. Och ingen har kunnat säga mig vad det är. Nej, sa den gamle mannen. Det där är bara fullkomligt vanlig paranoia. Alla i hela universum lider av sånt. Alla, sa Arthur. Ja, men om alla lider av det så kanske det är någonting också. Kanske att utanför det universum som är känt. Kanske det. Men det är ingen idé att gräva ner sig, sa Slartibart fast. Innan Arthur han började hetsa upp sig. Det är möjligt att jag är gammal och trött, fortsatte han. Men jag tänker alltid att chansen att man ska fatta vad som egentligen pågår är så otroligt liten att det enda är att glömma allt sånt och se till att man har mycket att göra. Titta på mig. Jag är formgivare för kuster och kustlinjer. Jag har fått pris för Norge. Han grävde i en hög med skräp och tog fram ett stort fyrkantigt block av plexiglas med ingjuten modell av Norge och hans namn utanpå. Vad var det för mening med det? Ingen som jag har kunnat räkna ut. Jag har gjort fjordar hela livet. Plötsligt blir det modernt och jag får ett stort pris. Han vände Norge upp och ner, ryckte på axlarna och kastade vårdslöst blocket åt sidan. Men inte så vårdslöst att det inte landade mjukt. På den här andra upplagan av jorden har jag fått i uppdrag att göra Afrika. Och naturligtvis kommer det att bli med en massa fjordar eftersom jag råkar tycka om fjordar och dessutom är gammalmodig nog att anse att fjordar skapar en fin barockkänsla åt en kontinent. Då säger de till mig att det inte ska vara så vid ekvatorn. Vad menas med sånt? Det spelar väl ingen roll. Vetenskapen har åstadkommit mycket av värde givetvis. Men jag är hellre lycklig än vetenskaplig här i livet. Men är du lycklig då? Nej. Det är väl så jag avslöjar mig förstås. Synd, sa Arthur deltagande. Det lät ju bra annars. Någonstans på väggen blinkade en liten vit lampa. Kom, sa Starkeberg först. Nu ska du få träffa Messen. Din ankomst till den här planeten har orsakat en viss uppståndelse. Man har sagt mig att den redan utnämnts till den tredje mest osannolika händelsen i universums historia. Men vilka är de 2 första? Troligen rena tillfälligheter, sa Slartibart fast ointresserat. Han öppnade dörren och ställde sig att vänta på Arthur. Arthur såg sig om i rummet. Så tittade han ner på sig själv, på sina svettiga, ovårdade kläder. Samma som han hade legat i lervällingen med i torsdags morse. Ja, jag tycks ha väldigt svårt att hålla stilen, mumlade han för sig själv. Ursäkta, sa den gamle mannen vänligt. Nej, det var inget, sa Arthur. Jag bara skämtade. Det är förstås ett välkänt och accepterat faktum att vårdslöst tal kan kosta liv. Men bara ett fåtal personer har insett den fulla vidden av detta problem. Så till exempel, just när Arthur yttrade, jag tycks ha väldigt svårt att hålla stilen,
öppnade sig ett helt godtyckligt maskhål i rymdtidväven och hans ord fördes över rymdens oändliga vidder långt, långt tillbaka i tiden. Till en avlägsen galax där främmande och krigiska varelser just befann sig balanserande på randen till ett fruktansvärt interstellärt krig. De två rivaliserande härskarna träffades för sista gången. En ödesdiger tystnad hängde över konferensbordet där vlurgernas befälhavare i sina blänkande svarta juvelbesatta stridskortbyxor satt och spände ögonen i guggvunternas ledare som hukade sig mitt emot honom i ett mål av gröna, sötaktigt doftande ångor och med en miljon nypolerade, tungt beväpnade rymdkryssare redo att utspy elektrisk död och förintelse på hans befallning besvor det eländiga kräket att ta tillbaka vad han hade sagt om hans mamma. Det eländiga kräket gjorde just en rörelse inne i sitt äckliga stekos. Och i samma ögonblick kom orden: jag tycks ha väldigt svårt att hålla stilen, drivande över konferensbordet. Oturligt nog var detta i vlurgernas öron den mest fruktansvärda förolämpning som kunde uttalas. Och det fanns liksom inget annat att göra än att dra igång ett ohyggligt krig som pågick i århundraden. Några tusen år senare, när deras galax och dess invånare mycket starkt hade decimerats, upptäcktes ju till slut att det hela hade varit ett fatalt misstag. De båda stridande flottorna ordnade då upp sina återstående kontroverser för att kunna göra en samlad attack mot vår egen galax, dit man nu hade spårat den förolämpande kommentaren. I ytterligare några tusental år stävade de mäktiga skeppen genom rymdernas ödsliga utmarker och kunde slutligen vrålande dyka ner mot första bästa planet som de kom till. Det råkade vara jorden. Där, på grund av en fruktansvärd felbedömning av storleksförhållandena, hela krigsflottan råkade sväljas av en liten hund. Folk som studerar det komplicerade sambandet mellan orsak och verkan i universums historia menar att såna här saker pågår hela tiden, men att vi kan inte göra någonting för att hindra det. Sånt är livet, säger de bara. Efter en kort resa med svävaren kom Arthur och den gamle magratianen till en port. De lämnade farkosten och gick genom porten in i ett väntrum som var fullt av bord med glasskivor och priser ingjutna i plexiglas. Så gott som omedelbart blinkade en lampa över en dörr i motsatt ände av rummet. De öppnade och klev in. Arthur lever! Skrek en röst. Gör jag, sa Arthur förvånat. Vad bra! Belysningen var ganska dämpad och det dröjde en stund innan han kunde se Ford, Trillian och Seyfod som satt vid ett vackert dukat bord fullt av exotiska maträtter, besynnerliga sötsaker och märkliga frukter. Deras kinder putade. Vad har hänt med er? Frågade Arthur. Tja, sa Seyfod, som just gick löst på ett stort köttben. Värdfolket här har gasat oss, järntvättat oss och varit elaka i största allmänhet, och nu bjuder de på en rätt så trevlig bit mat för att kompensera oss för det. Här, sa han och fiskade upp en bit illaluktande kött ur en skål. Ta lite vegansk noshörningskotlett. Den är utsökt om man råkar gilla den sortens käk, ja. Värdfolket, sa Arthur. Vilket värdfolk, jag ser inget. En liten röst sa: välkommen på lunch, jordvarelse. Arthur såg sig om och fick plötsligt hicka. Det är möss på bordet. Det blev pinsamt tyst och alla stirrade stint på Arthur.
Han själv var upptagen med att stirra på två vita möss som satt i någonting som liknade whiskyglas mitt på bordet. När han märkte att det blivit tyst så såg han upp på de andra. Oho, sa han när han plötsligt förstod. Oj då, jag är ledsen, jag var inte riktigt beredd på. Tillåt mig presentera, sa Trillian. Arthur, det här är Benji Mus. Hej, sa en av mössen. Hans morrhår snuddade vid någonting som måste ha varit ett snuddkänsligt kontrollbord på insidan av det där whisky, vad det nu var. Och det rörde sig framåt en liten bit. Och det här är Frankie Mus. Den andra musen sa... Angenämt. Och gjorde samma rörelse. Arthur gapade. Men är de inte... Jo, sa Trillian. Det är samma möss som jag hade med mig från jorden. Hon såg honom i ögonen och Arthur tyckte se ett mycket litet uttryck av resignation. Kan du räcka mig fatet med gratinerad arkturisk megaåsna? Sa hon. Slarty Bartfast hostade artigt. Ursäkta mig, sa han. Tack, Slarty Bartfast, sa Benji Mus. Du kan gå nu. Ja, visst, sa den gamle mannen en aning överrumplad. Då går jag väl och fortsätter med mina fjordar. Ja, egentligen är det väl inte nödvändigt, sa Frankie Mus. Det ser faktiskt ut som att det kommer att behöva den nya jorden alls. Han himlade med sina små skära ögon. Inte nu längre när vi har funnit en inföding som faktiskt var där några sekunder innan planeten ödelades. Vad falskt, skrek Slarty Bartfast utom sig. Det kan ni inte mena. Jag har 1000 glaciärer monterade och klara att bara rulla ut över Afrika. Ja, då kan du väl kanske ta en liten kort skidsemester innan du monterar ner dem, sa Frankie surligt. Skidsemester, skrek den gamle mannen. Mina glaciärer är konstverk, utsökt skulpterade göklar, svindlande höga toppar, djupa mäktiga raviner. Det skulle vara ett helgerån att åka skidor där. Tack så mycket, Slarty Bartfast, sa Benji kallt. Jag tror att det var allt. Naturligtvis, sa Slarty Bartfast tonlöst. Tack så mycket. Ja, farväl då, jordman. Hoppas det blir lättare att hålla stilen i fortsättningen. Med en kort nick till det övriga sällskapet lämnade han rummet. Arthur såg efter honom utan att veta vad han skulle säga. Och nu, sa Benji Mus. Till affärerna. Ford och Seyford höjde sina glas. Till affärerna, utropade de. Förlåt, sa Benji Mus. Ford såg sig hastigt omkring. Ursäkta, men jag trodde ni föreslog en skål, sa han. De båda mössen snodde otåligt omkring i sina glasfordon. Slutligen lugnade de ner sig och Benji rörde sig fram mot Arthur. Nu, jordvarelse, sa han. Låt mig förklara situationen. Som du vet så har vi på det ena eller det andra sättet styrt din planet de sista 10 miljoner åren för att försöka beklara över den eländiga yttersta frågan. Varför? Utbrast Arthur. Nej, nej, nej. Det där har vi redan tänkt på, avbröt Frankie. Men det passar ju inte med svaret.
Varför? 42? Fattar du? Det är ju helt meningslöst. Nej, sa Arthur. Jag menar, varför har ni gjort det? Jaha, ja. Nej, men jag förstår, sa Frankie. Ja, jag vet inte. Det är väl av gammal vana egentligen, om man ska vara uppriktig. Tyvärr är det nog så. Hela grejen liksom står sig upp i halsen, och när man tänker sig in i att behöva göra om alltihopa bara för de där utpunchade vågonerna skull, då får man ju faktiskt spåder. Det kanske fattar själv. Det var ju rena bonturen att Benny och jag just hade blivit klara med våran bit av jobbet och lämnat planeten för att få lite semester, och sen lyckades vi ju ta oss hit till Magratia med benägen hjälp av dina vänner här. Magratia är själva porten tillbaka till vår egen dimension, tillade Benji. Och efter det, fortsatte hans kollega, har vi blivit erbjudna ett verkligt fett kontrakt i den femdimensionella förelesnings- och pratshowbranschen hemma i vårt eget lilla hörna världen, och vi känner oss rätt frestade och tar det. Ja, det skulle jag göra, skulle inte du? Sa Seyfod och blinkade åt Ford. Självklart, sa Ford. Skriv på direkt. Arthur såg på dem och undrade vad som nu skulle hända. Men vi måste ha en produkt också, förstår ni? Sa Frankie. Jag menar, vi behöver fortfarande den yttersta frågan i den ena eller den andra formen. Seyfod lutade sig fram mot Arthur. Det förstår du väl, sa han. Att om de bara sitter där i studion och smilar och liksom antyder att de har svaret på den yttersta frågan om livet, universum och allting, och sen till slut blir tvungna att haspla ur sig att det faktiskt är 42, så blir det en rätt kort show, va? Det blir liksom ingen uppföljare, fattar du? Ja, vi måste ha någonting som låter bra, sa Benji. Som låter bra, sa Arthur. En yttersta fråga som låter bra. Från ett par möss. Mössen reste borst. Jag menar, sa Frankie, att visst är det bra med idealism, och den rena vetenskapens okränkbarhet är ju också bra, och att ha sanningen som ledstjärna. Men man kan komma till en punkt där man börjar ana att om det finns någon verklig sanning, så är det att hela den multidimensionella evigheten egentligen är i händerna på ett gäng galningar. Och om man då får välja mellan att ägna ytterligare 10 miljoner år åt att få reda på att det verkligen är så, och att ta pengarna och springa, så är jag för min del nöjd med lite motion. Men, började Arthur förtvivlat. Försök att fatta det här, jordman, avbröt Seyfod. Du är en produkt i den sista generationen av den här datormatrisen, och du var där ända tills din planet gick på pumpen, eller hur? Alltså var din hjärna en organisk del av den näst sista konfigurationen i hela programmet, sa Ford, och tyckte att han hade uttryckt sig mycket klart. Eller hur? Sa Seyfod. Nej, sa Arthur tveksamt. Han kunde inte påminna sig något enda tillfälle då han hade känt sig som en organisk del av någonting. Det hade han alltid sett som ett av sina problem. Med andra ord, sa Benji och styrde sitt lilla konstiga fordon rakt fram mot Arthur, så finns det en skaplig chans att formen för själva frågan stämmer överens med strukturen hos din hjärna. Så vi skulle vilja köpa den av dig. Vilken då? Frågan, sa Arthur. Just det, sa Ford och Trillian. För massor med stålar, sa Seyfod. Nej. Det är hjärnan vi vill köpa. Jag menar, vem skulle sakna den? Sa Benji. Jag tyckte ni sa att ni kunde avläsa den elektroniskt, protesterade Ford. Visst, men vi måste ju plocka ut den först, sa Frankie. Den måste prepareras.
Den måste behandlas, skäras i tärningar, sa Benji. Tack så mycket, skrek Arthur. Han välte sin stol och backade skräckslagen från bordet. Du kan få en annan, sa Benji. Om du tycker att det är viktigt. Ja, en elektronisk. Det räcker med en enkel modell. Enkel? Skrek Arthur. Ja, sa Seyfod med ett elakt leende. Du behöver ju bara programmera den och säga wow, jag förstår inte, kan få en kopp te. Jag menar, ingen skulle ju märka skillnaden. Va? Tjöt Arthur och backade ytterligare några steg. Du ser, sa Seyfod och gav plötsligt upp ett tjut till följd av något som Trillian just gjorde med hans ben. Jag skulle märka skillnaden, sa Arthur. Nej, det skulle du inte, sa Frankie. Vi skulle programmera att inte märka någonting. Ford gick mot dörren. Jag är ledsen, små möss, sa han. Men det verkar bli svårt att komma överens. Jag tror snarare att det blir nödvändigt med en överenskommelse, sa mössen i kör. Och det vänliga tonfallet var som bortblåst från deras pipande små röster. Med ett litet gnisslande ljud lyfte deras båda fordon av glas från bordet och svepte fram genom luften mot Arthur, som snubblade baklänges in i ett hörn, fullkomligt oförmögen att tänka eller göra någonting. Trillian tog tag i hans arm och försökte desperat släpa honom mot dörren, som Ford och Seyfod kämpade för att få upp, men Arthur hade blivit stel som en pinne och tycktes hypnotiserad av de luftburna mössen som kom susande emot honom. Trillian skrek åt honom, men han bara stod där och stirrade. Ford och Seyfod gav dörren en sista stöt och den flög upp. På andra sidan stod en liten hop av tämligen fula typer, troligen den inre kretsen i den magratianska maffian. Det var inte bara de själva som var fula. Den kirurgiska utrustning de bar med sig var inte heller särskilt trevlig att se på. Nu gick de till anfall. Alltså, Arthur skulle strax få sin hjärna bortopererad. Trillian kunde inte hjälpa honom och Ford och Seyfod skulle just få stryk av ett gäng gorillor som både var större och bättre beväpnade än de själva. I beaktande av detta var det verkligen tur att samtliga alarmklockor på hela planeten just i detta ögonblick började ringa så att allas öron höll på att falla av. Varning, fara, varning, fara! Sköt sirenerna ut över Magratea. Fientligt skepp har landat på planeten. Beväpnade inkräktare i sektion 8A. Alla till försvar. Upp till försvar. De två mössen sniffade irriterat omkring bland skärvorna av sina glasfordon på golvet. Pest! Pest! Fräste Frankie Mus. Vilket jävla väsen för ett halvt kilo jordlingshjärna. Han rusade av och an, hans skära ögon sprutade gnistor och den fina vita pälsen sprakade av statisk elektricitet. Nu har vi bara en sak att göra, sa Benji och strök tankfullt sina morhår. Och det är att bluffa, alltså helt enkelt hitta på en fråga som verkar trovärdig. Åh, svårt, sa Frankie. Han tänkte, Hur vore det med vad är det som är gult och livsfarligt? Benji övervägde saken ett ögonblick. Nej, det är inte bra, sa han. Den passar inte med svaret. De försjönk i tystnad under några sekunder. Nu vet jag, sa Benji. Vad blir 6 gånger 7? Nej. Det är ju fantasilöst och tråkigt. Vadhållarna skulle helt komma av sig. Och så sa han, här har ett förslag. How many roads must a man walk down? Au!
sa Benji. Nu börjar vi komma någon vart. Han smakade på det. Ja, sa han. Det är bra. Det låter meningsfullt utan att direkt betyda någonting. How many roads must a man walk down? 42. Fantastiskt, det är otroligt. Det kommer att knäcka dem. Vi har fixat det. Vi har fixat det. De började hoppa och dansa omkring som vansinniga. På golvet intill dem låg en hög med ganska fula typer som alla hade bulor i huvudet efter tunga formgivningspristroféer. En kilometer därifrån klampade fyra figurer fram i en korridor på jakt efter en utgång. De kom just in i en stor dataterminalhangar och såg sig desperat omkring. Åt vilket håll ska vi, säger Ford? Sa Ford. Vi chansar ditåt, sa Seyfod och sprang ner åt höger mellan en dator och själva väggen. De andra började springa efter honom, men i samma ögonblick hejdades han tvärt av en energiblixt som kom brakande fram genom luften och brände hål i väggen 2 centimeter framför honom. En megafonröst sa: Okej, Bibelbrox, håll dig fullkomligt lugn. Vi har dig på kornätten. Snutar! Väste Seyfod och hukade sig hastigt. Har du några förslag, Ford? Okej. Hitåt då, sa Ford. Och alla fyra sprang ner för en gång mellan 2 väldiga datorer. I slutet av gången visade sig en gestalt, tungt beväpnad och klädd i rymddräkt. Han viftade med en livsfarlig kill-o-zap-pistol. Vi vill helst inte skjuta dig, Bibelbrox, hojtade gestalten. Ja, det låter fint det, skrek Seyfod tillbaka och kastade sig in i en nisch mellan 2 dataprocessorer. De andra slängde sig in bakom honom. De är 2 stycken, sa Trillian. Vi har gått i en fälla. De pressade sig in i ett hörn mellan väggen och en större databank. De höll andan och väntade. Plötsligt öppnade båda poliserna eld samtidigt. Energiblixtarna tycktes få luften att explodera. De skjuter på oss, sa Arthur och rullade ihop sig till en liten boll. Jag tyckte de sa att de inte ville göra det. Ja, det tyckte jag med, sa Ford. Seyfod riskerade livet och stack upp ett huvud. Ni där, skrek han. Jag tyckte att ni sa att ni inte ville skjuta oss. Han dök ner igen. Alla väntade. Efter en stund hördes en röst svara. Det är inte så lätt att vara polis. Vad sa han? Viskade Ford förbluffad. Han sa att det inte är så lätt att vara polis. Ja, men det var hans problem, eller hur? Ja, man kan ju tycka det. Ford ropade. Hör på där borta. Vi menar nog att vi har tillräckligt med problem genom att ni skjuter på oss. Så om ni kunde låta bli att dessutom lasta över era problem på oss så skulle det nog bli lite lättare för alla här. Ny paus. Sen kom megafonen tillbaka. Nu måste ni försöka förstå, sa rösten i megafonen. Att vi här borta inte är några sinnesslöa, skjutgalna idioter med låga hårfästen och små grisögon som inte kan föra ett vettigt samtal, utan intelligenta och medvetna pojkar som ni antagligen skulle tycka bra om ifall ni lärde känna oss lite bättre. Jag är inte den sorten som går omkring och skjuter ner folk utan anledning och sen skryter om det på smutsiga rymdbarer som en del poliser, jag vet. Jag går omkring och skjuter ner folk utan anledning och sen går jag hem och har långa ångestfyllda samtal om det med min flickvän. Och jag skriver romaner. Gol, den andra polisen. Men jag har inte fått någon publicerad än, så därför varnar jag er. Jag känner mig jävligt sned idag. Fords ögon höll på att falla ur sina hålor. Vad är det för några typer, sa han.
Jag har ingen aning, sa Seyfod. Jag tyckte det var bättre när de bara sköt. Nå, kommer ni fram godvilligt? Skrek en av poliserna. Eller ska vi behöva spränga ut er därifrån? Vilket väljer ni själva? Skrek Ford. En millisekund senare började luften omkring dem krevera och den ena kill- och zap-blixten efter den andra träffade databanken framför dem. Eldstormen varade i åtskilliga outhärdliga sekunder. När den var över blev det nästan tyst en liten stund medan ekot dog bort. Är ni kvar? Ropade en av poliserna. Ja, skrek de tillbaka. Den där var inte så kul för oss, ropade den andra polisen. Mycket troligt, skrek Ford. Hör på nu, Bimelbrox, och hör på noga. Varför det? Skrek Seyfod. Därför, hojtade polisen, att det kommer att bli mycket intelligent och dessutom intressant och humant. Endera ger ni upp omedelbart och låter oss spöa er lite. Inte så mycket eftersom vi är övertygade motståndare till onödigt våld. Eller också spränger vi hela planeten i luften och dessutom ett par till som vi såg på vägen hit. Men det är ju vansinnigt, skrek Trillian. Man kan inte göra så. Vi kan, skrek polisen. Visst kan vi, frågade han den andra. Men varför, frågade Trillian. Därför att det är somliga saker man är tvungen till. Även om man är en upplyst liberal polis som vet allt om sensitivitet och sådana saker. Jag kan inte liksom tro på de här typerna, sa Ford och skakade på huvudet. Ska vi skjuta lite mer på dem? Skrek den ene polisen till den andra. Visst, varför inte? De släppte lös ännu en urladdning. Det var en fantastisk hetta, ett fantastiskt oljud. Databanken började långsamt upplösas. Framsidan hade nästan smält bort helt och hållet och tjocka strömmar av flytande metall kom rinnande ner mot det hörn där de satt hukade. De kröp ihop ännu mer och väntade på slutet. Men slutet kom aldrig, åtminstone inte just då. Helt plötsligt upphörde bombardemanget och den lika plötsliga tystnaden efteråt stördes bara av några gurglande och dunsande ljud. De fyra kamraterna stirrade på varann. Vad var det som hände? Sa Arthur. Ah, de la av, sa Seyfod och ryckte på axlarna. Varför? Jag vet inte. Ska inte gå och fråga dem? Nej. Alla väntade. Hallå? Hallå? Ropade Ford. Inget svar. Det är konstigt. Kanske en fälla. Så klyftiga är de inte. Vad var det som dönsa? Jag vet inte. Och de väntade ännu en stund. Okej, sa Ford. Jag går och tittar. Han såg på de andra. Är det ingen som tänker säga, nej, det kan du inte göra, låt mig gå istället? Men alla skakade på huvudet. Då så, sa han och reste sig. Först hände ingenting. Sen, några sekunder senare, fortsatte ingenting att hända. Ford kikade ut genom den tjocka röken från den brinnande datorn. Försiktigt klev han ut på golvet. Fortfarande hände ingenting. 20 meter därifrån, på andra sidan om rökmolnen, kunde han otydligt se en av poliserna ligga som ett konturlöst bylte på golvet. 20 meter åt det andra hållet låg polis nummer 2. Ingen annan syntes till. Detta tyckte Ford var synnerligen märkvärdigt. Långsamt och på helspänn gick han fram till den första. Kroppen låg betryggande orörlig medan han närmade sig
och fortsatte att ligga betryggande orörlig när han kom fram och satte sin fot på Kill och Zap-pistolen som fortfarande hängde i ett stelt finger. Han böjde sig ner och tog upp den utan att möta något motstånd. Polisen var uppenbarligen död. En snabb översyn avslöjade att han var från Blagulon Kappa. Han var en metanlevande livsform, helt beroende av sin rymddräkt för att överleva i den tunna, syrebaserade atmosfären på Magrathea. Den pyttelilla, livsuppehållande datorn på hans rygg hade tydligen exploderat utan förvarning. Ford undersökte den synnerligen förvånad. Såna här miniatyrdatorer som var avsedda att bäras på rymddräkten backades vanligen upp av en central dator ombord på det egna skeppet. Förbindelsen ombesörjdes av en sub-ETA. Sådana system var idiotsäkra under alla tänkbara förhållanden så länge inte batteriet tog slut, vilket aldrig hände. Han gick snabbt bort till den andra figuren och konstaterade exakt samma osannolika sak hade drabbat även honom, troligen samtidigt. Han ropade åt de andra att komma och titta. Och de kom och blev lika förvånade men inte lika intresserade. Låt oss spränga det här stället i luften, sa Seyfod. Om det som jag var ute efter finns här, var det än kan ha varit, så vill jag inte ha det. Han tog den andra Kill och Zap-pistolen och sköt sönder en helt oskyldig liten reservdator. Sen rusade han ut i korridoren, följd av de andra. Han var också nära att skjuta sönder en svävare som stod och väntade på dem några meter därifrån. Svävaren var tom, men Arthur kände igen den. Den tillhörde Slarti Bartfast. Det satt ett meddelande från honom på den torftiga instrumentpanelen. På meddelandet var också ritat en pil som pekade på ett av reglagen. Texten löd: antagligen bästa knappen att trycka på. Med en hastighet av mer än R17 susade svävaren iväg med dem genom tunneln av stål som ledde ut på Magratheas utpinade yta, där en spöklik dager tydde på att ännu en morgon var i antågande. Det grå ljuset låg som ett slags gelé över landet. R är ett mått på hastighet och definieras som en lämplig takt att resa i med hänsyn tagen till hälsa, själsligt välbefinnande och att man inte bör komma mer än 5 minuter för sent. Det är därför, beroende på omständigheterna, naturligtvis en nästan oändligt variabel storhet, eftersom de två första varierar, inte bara med den absoluta hastigheten utan dessutom beroende av hur man beaktar den tredje faktorn. Man bör handskas lugnt och sansat med denna ekvation som annars kan leda till en betydande stress, magsår och till och med döden. R17 är ingen fixerad hastighet, men det är definitivt för fort. Svävaren vräkte sig fram genom luften i R17 eller mer, satte av dem in till hjärtat av guld som stod där alldeles stel på den frusna marken och liknade en urblekt benpipa, vände och for omedelbart tillbaka åt det håll varifrån de kommit, troligen på egna viktiga uppdrag. Darrande stod de alla fyra och tittade på skeppet. Alldeles intill det stod ännu ett skepp. Det var polisbilen från Blagulon Kappa. En uppsvälld, hajliknande sak, grågrön till färgen och fullkletad med svarta stencilerade meddelanden i varierande storlekar och grader av fientlighet. Dessa meddelanden informerade alla som orkade läsa varifrån skeppet kom, vilket polisdistrikt tillhörde och var tanklocket satt. Skeppet var så onaturligt tyst och svart. Även om man visste att dess besättning på 2 man låg kvävda till döds i en rökfylld hangar åtskilliga kilometer under markytan. Det är naturligtvis svårt att förklara eller sätta fingret på en sån sak. Men man kan faktiskt känna när ett skepp är fullkomligt dött. Ford kunde känna det. Han tyckte att det var mycket mystiskt. Ett skepp och 2 besättningsmän hade bara avlidit utan synbar orsak. Det var helt enkelt inte så universum fungerade. Inte enligt hans erfarenhet.
De andra tre kunde också känna det. Men de kände den hemska kölden ännu mer och skyndade sig att kliva ombord på Hjärtat av Guld i ett anfall av akut onyfikenhet. Ford blev kvar och han fortsatte att undersöka Blagulon-skeppet. När han gick där höll han nästan på att snubbla över en varelse helt i metall som låg som död med ansiktet ner i det kalla dammet. Marvin, utropade han. Vad sysslar du med? Du ska inte behöva känna att du bryr dig om mig, hördes en halvkvävd stämma. Men hur mår du, Plåt Niklas? Sa Ford. Jag är mycket deprimerad. Jo, men vad är på gång? Jag vet inte. Här står det helt stilla. Varför? Sa Ford och hukade sig ner bredvid honom. Varför ligger du med ansiktet ner i dammet? Det är ju ett bra sätt om man vill känna sig bedrövlig, sa Marvin. Låtsas inte att du vill prata med mig. Jag vet att du hatar mig. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Det gör alla. Det finns som en naturlig del av universum. Jag behöver bara prata med någon så börjar han hata mig. Till och med robotar hatar mig. Om du vill vara vänlig och ignorera mig så ska jag ge mig iväg nu. Han hävde sig upp på fötter och ställde sig beslutsamt vänd åt fel håll. Det där skeppet hatade mig, sa han nedslaget och pekade på polisbilen. Det där skeppet, sa Ford och spetsade öronen. Vad hände med det? Vet du någonting? Det hatade mig för att jag talade med det. Talar du med det? Skrek Ford. Vad menar du med det? Det är enkelt. Jag kände mig uttråkad och deprimerad så jag gick och kopplade in mig på en av de yttre ingångarna till datorn. Jag pratade med det länge och väl och förklarade min syn på universum för det, sa Marvin. Och vad hände? Pressade Ford fram. Det begick självmord, sa Marvin och släpade sig tillbaka till Hjärtat av Guld. Samma kväll, medan Hjärtat av Guld var i färd med att lägga några ljusår mellan sig och hästhuvudnebulosan, låg Seyfod utsträckt under den lilla palmen på kommandobryggan och försökte få fason på sin hjärna med en massiv allgalaktisk gurgelbrännare. Ford och Trillian satt och diskuterade livet och angränsande problem, och Arthur hade tagit sin tillflykt till sängen för att bläddra igenom Fords exemplar av Liftarens guide till galaxen. Eftersom han skulle bli tvungen att framleva sitt liv här på trakten tyckte han att han borde lära sig lite om den. Han råkade få upp följande artikel. Där stod: varje större galaktisk civilisationshistoria tycks innehålla tre tydliga, väl igenkännliga stadier, nämligen överlevnad, utforskande och förfining, också kända som hur, varför och var. Så till exempel karaktäriseras det första stadiet av frågan hur ska vi få mat, det andra av frågan varför äter vi, och det tredje av frågan, var ska vi äta lunch? Han hann inte längre, för nu vaknade skeppets internkommunikation till liv. Hallå, jordman! Är du hungrig, grabben? Sa Seyfods röst. Tja, jo, jag är lite sugen kanske. Bra, grabben, häng på! Vi ska ta oss en bit på restaurangen vid slutet av universum. Du har hört Johan Rabaeus läsa Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams.
i översättning av Thomas Tidholm. Boken utkom första gången år 1979, utgiven av Iris förlag år 1998. För inspelningen svarar Enter Mediaproduktionen. Producent Mylen Bergström, tekniker Magnus Ventinen.